Vi är här på Marcus fest. Och vad ska vi dricka? Dansbandsöl. All the way baby. The first impression. Det här är en first impression. Första vi gör på den här YouTube. Vi har aldrig druckit Lars Christer Kjell stufföl. Ja, det börjar vi. Jag börjar då. Vi ratear 10 av 10, mellan 10 och 10 toasters. Toasters är viktigast. Alltid toast. Okej. Nej, jag skulle nästan vilja ge den 12 av 10 toasters. Ja, smaka på riktigt. Här. Nu är det dags för finsmakaren av öl att smaka stufföl av Lars Christers. Nu kör vi. 12 av 10, alltså på riktigt. Jag skulle dricka den här öl. Jag säger bara Vänta, vi har en sak att säga. Och så skålar jag på det. Skål på den. Oj. Och öl på skärmen, men det gör inget. Slicka upp det. Ska jag göra det? Nu är det Mimmis slagg på skärmen här. Det är Mim. Sista dansen. Sista dansen klingar ut. Då blir det samma visa som vi hörde ut. Och där har vi. Jag kan göra spagat. Där har vi stup. Kolla den här. Och jävlar. Där har vi stuffdansen. Det här är stuffölen och där har vi stuffdansen. Och vad vill vi avsluta med? See you soon, YouTube.